Välkommen tillbaka till mig, Smutsen och min YouTube-kanal där jag för närvarande spelar en hel del SimCity och massa andra spel bland annat. Just nu är det SimCity som gäller lite. Och i dagens avsnitt så ska vi få se en stor grej. Vi ser den vara här. Vi ser den här. Vi går till rymdcenterbygge, det vill säga storverket. Som ni ser så är det bara lite legeringar kvar den behöver ha. Ja, legeringar. Ja, skitsamma. Vi står på den här. Jag pausade den just för att det inte skulle hända någon olycka, att den skulle bli klar här. Som vi ser så är det fas 1 av 2 som är färdigt. Hur speedar vi upp hastigheten här? Nu är polisen ett stora tillslag i tacksamma Fallout. Som vi ser så har vi ju... Kommer en bil ut här. Jag har lämnat. Skitbra, skitbra. Vi har ju ändå 3,7 miljoner, vi har inte så mycket pengar kvar borta i Fallout. Där har jag ju använt pengarna jag skickat till staden för att kunna göra det här bränslet. Vi behövde importera olja för oljan var slut i staden och sen började vi göra om det till bränsle helt enkelt. Sen har vi ju Little Vegas, har jag precis skickat miljoner till. Den låg ju lite konkursmässigt där, vi såg ju det i något avsnitt där att jag hade typ 40 000 kvar och den går 30 000 back någonting. Och här har vi ju bara fullt med, oj ursäkta, radioaktivitet. Och min lexikon, staden, är ju den som ser till att hela den här verksamheten som jag håller på med går runt. Vi går in lite i staden, som ni ser jag har ju 1,5, det tickar lite. Jag importerar legeringar för att hålla, kunna göra tv-apparater, processorer och allt sånt där. Och generellt sett så brukar jag gå med vinst. Nu står det att jag vill ligga jättemycket backa. Jag ska kolla. Det är för att min gåva på 2 miljoner. Tror jag. Är det maj fortfarande? Ja, det är maj fortfarande. Är ju registrerad här. Så ni ser, jag har ju gått över då 600 000 i vinst här. Så att det är ingen fara trots att det är röda siffror här nere. Yes. Och här ser vi ju då att det är nästan klart. Vi har sett några bilar gå ut dit. Till fina fisken. Emellanåt får man riva lite byggnader här då, som det byggs upp då igen på en gång. Det är för att de saknar parker, de saknar gudsmottagningar, de saknar det mesta. Det känns som att de är lite gnälliga, helt enkelt. Men vi vill ju att det här rymdcenterbygget... Ja, men kom igen nu då, för fan, det är 90 ton till bara. Ja, ja. Vi hoppar in till staden och speedar upp det lite. Så under tiden så här som... man väntar så blir det ju mest att man väntar. För jag vill ju göra... Oh, det blev natt. Jag trodde att nej, nu händer någon ny katastrof som typ... aliens hade vi här. Eller så kommer den där jävla jätteödan och ska äta mina... Så... Varför står brottsligheten oroa mig? Det är jätteroligt. Det är ju att vi har ju jättemycket snutar här. Spaningsbilar, brottsförebyggande bilar. Jag har 28 polisbilar. Jag har 2 polisstationer tror jag. Något sånt. Men överlag så fungerar den här staden jävligt bra. Som ni ser, 308 000 invånare får jag vara jävligt nöjd med. Och ja, jag tjänar in pengar som fan. Det är nästan 2 miljoner igen. Det är lugna puckar. Men jag vill ju som sagt få in lite legeringar till mitt rymdcenterbygge. Jag vill ju bara se hur det ploppar upp. Oj shit. Ah, nu ser det ut som att vi har någon dåliga byggnader här. Vad står det här då? För dåligt med godsleveranser. Du också är en brand. Det var ju konstigt. Vi har fullt välutvecklad stor brandstation här. Sen skulle vi ha en till här. Har vi den och den hittar ingen jobb. Trots, den hittar ingen jobb. Det är liksom så här lite klyschigt där. Jag hittar ingen jobb och det är liksom låg eller medelklass där. Och där ser vi hur många lediga jobb vi har. Vi har ju massor av lediga jobb. Så. Men. Det jag tycker lite mer också är fascinerande egentligen att. Utav hela min befolkning i staden här så har jag 29 974 jobb bara. Och jag har 5 000 lediga jobb. Vad gör de övriga 270 000 invånare? Det undrar jag. Jävla bidragsparasiter! Det är precis vad de är. Så är det när man lever i ett sånt här konstigt imperium. Men jag saknar ju lite grejer i det här. Spelet alltså. Nu alltså. Begränsningarna gör ju att man inte kan bygga ut riktigt. Jag känner ju att
Det här smäller man ju... Oj, shit, vad det till. Det här bygger man ju ihop hyfsat fort. Alltså sen har man använt all mark och sen är man begränsad och då måste man bygga på något nytt och börja om från början och göra hela den proceduren igen och så om igen. Medan jag känner ju då istället att man skulle vilja liksom kunna köpa mer mark och börja kanske bygga ihop de här liksom. För vi har ju ett, jag kan inte zooma ut med, vi har ju ett värsta fältet här som kommer alltid vara obebyggt. Vilket, hur ser städerna ut egentligen? De ser ju liksom inte ut som att det ploppat ut så här liksom. De byggs ju ihop vart efter och det skulle jag vilja ha. Så saknar jag tunnelbana. Jag skulle vilja ha tunnelbana. Det är liksom, hur svårt kan det vara med en tunnelbana? De har haft det i tidigare spel. Och så skulle jag vilja ha rondeller också. Inte bara såna här jävla korsningar överallt, utan rondeller. Rondeller flyter ju på trafiken lite mer. Tycker man ska kunna manuellt gå in och välja om man vill ha en rondell eller inte. Vilket för rondellen kan ju då vara dyrare och underhålla liksom sådär, men ökar allting. Ja, men jag ser att den ska bli klar. Fan, jag hoppar ut igen. Bara kolla om den uppdateras. Åh, det är 60 ton till. Fan, jag trodde det här skulle gå fort. Ja, vi går in i staden då. Det finns jättebra butiker att handla i. Den här staden är... Vi kan gå igenom lite fakta om den här staden egentligen. Vi går igenom upp här helt enkelt på invånare, befolkningskarta, så ser vi här turister, det är mycket turister här nere vid bussterminalen och här uppe hade vi tågterminalen tror jag. Studenter i hörnet här där vi har universitetet och kompani och sen har vi lite andra skitgrejer. Vi har arbetare här, många som är hemma fortfarande. Ska vi se turister, hemlösa, ser vi många hemlösa? Nej, här har vi lite här, 25 hemlösa bor i den här lilla parken. Jävla äckliga slöddrar, här hade vi också 25 hemlösa där med, kanske fullbelagt. Går vi på nöjdhetskartan här då. Och här är det oroväckande, den här kommer ju säkert förstöras. Finns i alla fall shopping här, jag vet inte vad de saknar. Vi är inte nöjda, ser det, de är ju gråa. Ja, ni har blivit förstörda här, ska vi kolla här. Hittade ingen jobb, ja, saknar lite. Ni lever kvar, du är grå. Och du är grå. Inga kunder. Det är konstigt om inga kunder hittar inga jobb trots att det är en välutvecklad stad. Och så kollar vi byggtäthetskartan så ser vi att det mesta är ju ganska tätt ändå. Vilket är skitbra! Skitbra! Och vi får hålla koll på att den här inte bara pluppas klart. För nu såg den ju nästan färdig ut här. Det är inte mycket kvar nu. Ja, vi går in igen då. Bostad, inte så kul. Företag, industri... Nej. Markvärdeskartan så ser vi att höginkomsttagarna har ju rätt bra värde på sitt. Lite medel runt omkring här. Och det finns vissa saker. Jag skulle ha haft mer låg här. Här skulle jag kanske ska plantera några parker istället så att det inte blir rött vid bostadsområden. Men de gnäller inte så mycket. Kolla el, energikartan. Fint. Vatten. Här har vi ju... lärde jag mig då att om man placerar vattenpumpstationen bredvid där de tar hand om avloppen så finns det oändligt med vatten. Så jag har ju två ställen så jag klarar mig. Avloppen går ju fullt ut. Inga problem alls. Sophämtning här. Ska se, brandriskartan så ser vi att det är ganska hyfsat måttlig brandriskarta på de flesta ställena. Så att jag tror min brandstation gör rätt vettigt jobb ändå. Sjukhuskartan här, den vill jag utveckla. Den saknas lite men här har vi ju hög bakteriemängd. Samma sak här så att kanske ska göra någonting åt det. Poliser. Ser ju här hur de sitter fast i trafiken. Det känns fan jag borde göra någonting åt här. De sitter fast i trafiken. En klar? Nej. Och jag trodde den var klar. Vi hoppar ut en snabbis. Så jag bara kollar. En klar nu. Fan det är 10 ton. Eleverna börjar gå i skolan i Little Vegas. Ja. Ja men det är bra. Vi skickar ut dem. Städerna samarbetar. Det är jättebra. Jättebra. Student. Skicka tillsammans. Vad stod det nu? Jag fick upp här nu. Skicka tillsammans med grannar minst 300 arbetare till rymdcentret. Belöning. Bygge av rymdcenter. Wow. Ut. Det var ju här jag väntat. Fas 2. 300. Avstannat för arbetskraft. Hur ska jag få det här att lösa? Vi ökar hastigheten. Arbetare.
Lexikon och lediga högen. Okej. Det är fas 2 här. Nu blir det spännande hur jag löser det här. Arbetare där. Avstannat var ingen arbetskraft. Stora kan generera av 3. Stora. Hur? Byggnationsframsteg. Avstannat för ont om arbetskraft. Hur får jag hitta arbete? Nu är det mitt i natten. Så de kanske åker ut hit på egen hand. Jag vet inte. Ja, måste jag ta och dricka lite och fundera på hur jag ska göra här. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra här. Vi kollar till den om en stund. Vi satt ju igenom staden. Okej. Det är på fas 2 i alla fall. Det ska bli klart. Jag ska skicka 300 arbetare. Jag ska kolla om det är något mer att riva. Vi ser en byggnad här. Jag tyckte jag såg en. Oh, hittade ingen jobb. Synd för er. Jag har 300 lediga jobb här ute. Skicka tillsammans med grannar minst 300 arbetare till rymdcentret. Jajamensan, det är precis det jag vill göra. Jag vet inte hur man gör det bara. Elektronik, arbete, borrning. Ja, vi går ut till rymdcenterbygge här. Så. Nej, fas 2. Jag vet, ja. Nej, jag tror att det är bara att sitta och vänta, det talat. Fan, nu ökar vi hastigheterna. Så kollar vi klockslaget här. Kan vi inte zooma in när vi har den här? Nej. Ja, det ser ju ut som en massa bilar åker här i alla fall. Nu borde ploppa upp lite arbete. Det ser ut som att det åker en jävla massa bilar här. Kom igen nu då. Få klart den här då. Det skulle vara så episkt. Kom igen nu då. Kan man inte bara anlita någon så här polsk... Alltså, polska arbetare? Ja, anlita någon så här utländsk arbetskraft. Klick, klart. Hur bra som helst. Jag går in i staden här. Jag tycker det ser ut som att det är bilar som svänger in där. Vi har sakta ner hastigheten här. Så ser vi att det är bilar som åker in där. Hoppas det är arbetskraften. Hoppas det är arbetskraften. Vi hoppar ut igen och kollar vad som händer. Fortfarande noll. Fortfarande noll. Byggnation. Ingen. Byggarna av storverket behöver fler arbete. Skaffa fler arbete genom att öka befolkningen till med projektet. Det står liksom inte som att man borde göra någonting. Alltså, oj shit, nu försvann ju kameran. Alltså, det känns som att det är bara att vänta. Så här frustrerande när man inte vet. Det var ju så tydligt. Fixa material. Sen trodde jag att det skulle vara klart. Men nej, nu jävla ska de använda allt material och bygga det här jävla rymdcentret. Och det tar ju säkert en jävla massa tid också. Så blir det nog inte klart här i alla fall. För det står noll arbete här. Noll! Det står noll! Och den här, vi hoppar in här då. Vi laddar den här. Vi laddar lite Vegas. Vi kollar in lite Vegas helt enkelt. För de kan ju också skicka arbetare. Varför inte liksom? Och vi behöver ju få upp den här staden till lite högre nivå. Så att jag kan starta de här kasinorna och så jag kan få ner flygplats. Undrar om jag ska fokus på att få ner flygplats här nu istället. Om vi kollar här. Eftersom här kasinot är igång. Jag tjänar 163 cash om dagen. Det är inte mycket när varje timme kostar 485 hållare igång. Jag vet inte om det räknas in här. Jag gillar ju musik och sådär. Det viktiga är att du gör vinst. Att ändå jag har en massa turister. Det är jättebra. För vi har ju en dubbeldäckarterminal här. Så är det. Oh, här kan vi öka hastigheten också. Jag ska bara kolla ut om vi hoppar ut om det hänt någonting här ute. Här står att... Oh, du ser, det är inte riktigt i fas. Här ligger ju redan... nu är den full. Den är full. Så kommer arbetskraft. Ja, vad skönt. Den ligger lite. Den släpar lite där. Stadsfy. Vi vill ju att det här ska utvecklas. Det känns ju jättebra faktiskt att det har gått så här förvånansvärt bra i den här staden. Liksom. Jag har fått tillbaka mina invånare i princip. Och ja, jag tror nog att jag ska börja göra om det här området. Där hade vi ett monterhus. Nu ska vi se här.
Vi hade en bibliotek, all utbildning är här borta va? Där hade vi universitet. Sen hade vi... Här hade vi gymnasium och här hade vi grundskolan. Och här hade vi också grundskola. Den kan ju vara kvar en stund till här. För vi ska demolera det här området nu lite grann. Vi pausar här. Absolut. Så, då var det demolerat. Vi ska riva absolut. Höga träd, parkar och sånt där. Så ja, fina fisken. Sen fortsätter den här vägen ut. Inte hela vägen. För här har vi ju hus längs med den här. Och det ska vi fortsätta med så att vi har... Ja, det känns bra. Så, nu fokus. Fokus. Vad hade vi den här? Transport. Plan. Jag har en plan. Så. Här, ja. Ska vi se. Du kan ju inte... Nej, vi sätter dig där helt enkelt. Mina kära tittare. Då har äntligen blivit dags att presentera den internationella flygplatsen i min lilla stad. Där blev vi Little Vegas. Och jag hoppas givetvis att det kommer bli väldigt mycket turism. På grund av att jag vill ju ha en arena. Åh, vad kostar det arenan förresten? Vi ska ju se här. Nej, där. Turist, kultur, attraktion, arenor. 225 000. Ja, den får inte plats där, så då överlappar. Den var för bred för vägen här. Jag bara kollar runt lite. Ja, det blir ju att jag måste ju ha betänkligt med den här. Så jag funderar på om hela mitt stadshus ska förflytta på sig. Men nu ska vi gå in här. Och sen tar vi redigera. Och sen kollar vi vilken min ståtliga flygplats som äntligen har blivit byggd. Äntligen! Och så kollar vi här. Vi ska ha en lokal flygplatsskylt. Så, inga problem. Startbana 15 000. Undrar hur många sådana här jag behöver ha. Nej, jag smakar ju. När jag bygger, då bygger man fullt. Så. Så det är en fyrfilig flygplansbana. Åh, den passar ju perfekt här. Vänta, vi ska kolla. Ta bort den där, vi ska kolla. Jag kan bara sitta där. Vi tar en. Det här är godsterminal för fraktkapacitet. Flygplatskapacitet från ett skämt till något lite mer respektabelt möjliggör för privata jetplan med höginkomstturister och medelpassagerarflygplan för mer. Så. Sen kör vi två godsterminaler här också. Bara för att 50-50. Jag vet inte vad jag behöver ha. Så. Så slår vi på tiden här då. Kolla. Det blinkar. Det är härligt. Det är en lokal flygplats. Turister väntar på avgång. Nu måste vi ju se här också. Vi måste in i staden här. Spårvagnar. Vi ska ha en spårvagnsterminal här. Puff. Så tar den längre ner om det är någon som känner för att åka så långt ner. Nej. Ja, jag tänkte säga det. Jag har kvar min spårvagnsterminal. Jag måste ju börja placera ut de här igen. Det har jag missat. Här ska vi ha en. Där ska vi ha en. Här måste jag öka min popularitet hur mycket som helst. Han måste ju underlätta trafiken på de här gatorna enormt. Ja, sjukhuset kan vi ta spårvagn vid. Det känns som att man går fram med en bulldozer. Man bara låste upp den internationella flygplatsen. Gjorde jag. Men den skiter jag i att använda eftersom... här har ni ju inte ens uppgraderat. Jävla drägg. Här börjar det byggas för fullt. Nu ska vi se. Vi ska tillbaka bil. Väg här. Nu ska vi se. Den är för nära. Jag kan inte ta den där. Du kan inte rita en väg genom utplacerade byggnader. Jag kommer riva... Nu har jag klickat bort. Få 200 i standlända till lokala flygplatsen för en dag. Meteorkatastrofen. Det lät inte bra faktiskt. Väntande turister. Det här ser skitbra ut. Men vi pausar här nu. Och sen kollar vi in lite snabbt bara...
regionen. Jag har inga arbetskraft. Jag måste läsa upp det där. Läsa hur man får dit arbetskraft. Men nu är det pausat. Paus. River vi dig. Absolut. Och sen river vi dig. Sen tar vi väg. Stor väg. Nej, det gick inte. Jaha, det var en byggnad där också. Vi river den här lilla jävla turist. Jävla white trash byggnaden ska vi se. Varför jag fick ju fram så? Det är precis att det inte går då. Hoppa upp lite till då. Det blir så här då, men jag vill inte ha det så där. Jag ska kolla. Det går inte. Okej, det kanske är... Absolut. Absolut. Fan om det är de där jävlarna spårvagnsgrejerna som... Nej, det gick ändå inte. Varför åker du på spårvagnen för? Jävla skit. Ta bort de här jävla... Vad fan? Hjälpgrids. Nu fastnar den ingenstans. Nu ska vi se. Så, nu kändes det som att det var det närmaste att kunna komma. Ja, den är inte riktigt rak. Fan också. Nu skulle man vilja ha en undo-knapp här. Nu ska vi se. Skitsamma. Jag har cash. Cash is king. Det går inte riktigt igenom. Utplacera min ingen utplacera byggnaden här. Åh. Jävla äckliga drägg. Nu trycker vi in den här hjälpgrejen bara för att kolla här igen då. Nej, den går inte. Men den här måste gå nu. Så, skönt. Tar vi bort den här hjälp. Jag ska få till den här vägen. Det går inte lite till då. Där. Sådär någonting. Där ser den rak ut. Där tar den. Där. Skitsamma om den är rak eller inte. Så. Nu sätter vi på den här hjälpen igen. För den är väldigt användbar. Så ja. Ska kolla. Vägen känns hyfsat rak i alla fall. Jag får vara nöjd med den utplaceringen. Så nu kan vi starta igen. Play. Speedar vi upp lite här. Så ja. Här, se vilka fina landar de. Ja, någon annan det tror jag. Som vanligt, jag går ju ruggigt med back i min stad. Stadsinriktning, turism. Jag antar att det här är turism, jag hoppas det, för att annars är det oroväckande. Vi ska kolla här. Nu har den här kasinot kommit igång. Inte riktigt fullt, men... jag funderar på om jag ska öppna något annat kasino här då. Här har vi boende... Här har vi för alla, så jag funderar på att öppna det här. Nu har jag gjort det. Ingen gör åt. 136 000 invånare. Staden tar sig. Det är egentligen bara butiker och handlare. Alla verkar jättenöjda i det här området. Det ser skitfint ut. Låg strålning, men det är tryggare utbildningsnivå. De här kommer utvecklas, det vet vi om. Vi har gett dem alla förutsättningar att trivas i min vackra, underbara, härliga stad. Och jag hoppas att det kommer förbli så. Som här liksom, det är bara... Gör inte avloppsgrejen igen.
vad det betyder. Skitsamma, här har vi ju. Eleverna går i skolan precis vid... Måste ha en aktiv null i regionen. Ja, det var intressant. Stängt måste ha en aktiv null i regionen. Och vad fan är det då? Är vattnet slut eller vad är det? Stängt, serviceråden måste vara... Ah! Jag vet. Jag vet. Åh, shit, pommes frites, hallon, konfetti. Jag måste ha ett rådhus. Vart ska vi bygga det här jävla rådhuset då? Vart finns det plats? Inte bostaden här. Inte så mycket. Nej, inte rådhus. Vart är det då? Nu går vi igenom allting. Jo, inte regering. Borgmästarens hus. Borgmästarens ut. Ja, så måste man uppgradera den. Ja, allt sånt där. Ja, bra. Men det var den här. Vi kan placera det här borta vid flygplatsen, tror jag. Eftersom, ska vi se, där tror jag blir bäst. Så där. Åh. Uppgraderingar. Hur fan. Finansdepartementet. Så, avklarat. Sen behöver vi ha turistdepartementet. Sen ska vi ha transportstyrelsen. Sen behöver vi ha en servicerådet. Den kan jag inte placera ut någonstans. Så då vet vi att vi ska ha en skylt också givetvis. Så. Och så kan vi bygga en helikopterpatta. För borgmästaren så gillar att göra entré. Kan vi... Så, snyggt, eller hur? Okej, då ska vi ha servicerådet. Ska vi bygga ut? Då byter vi stad här. Fy fan, Emil, jävla amatör. Vi laddar den här jävla staden. Det här är sista som sker. Jag ska justera in. Vi måste ha ett serviceråd i regionen. Fy fan, vad dum jag är ibland. Så jävla bäng i kolan. Så är det när man håller på bygget. Man fokuserar på en flygplats och sen startar man och sen glömmer man bort att man rev en regeringsbyggnad där. Rasmassor, inga rasmassor. Jag såg en till liten byggnad här. Ska vi se här, vart har vi min stadsbyggnad här? Vi ska in här och vi ska ha kunna bygga en till. Och där servicerådet jag saknar den så placerar vi där. Så. Även där kan jag ju bygga en liten helikopterplatta. Det gör vi. Åh, nu kan vi kolla brandstationen här. Polisstationen menar jag. Här! Polishelikopter, proaktiva förebyggande av brott i grannstäder. Ni kan hålla... Okej. Okay. Placera den där. Polistäckning tillräckligt för grannar. Härligt. Den staden som jag går med vinst kan vi säga. Har vi några arbetare här ännu? Nej, jag har inga arbetare. Klicka, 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 klicka. Så ja. Lexikon service råd, så ja. Ja, men det där kommer ju sköta sig själv sen. Så, nu kom det nästan upp till en nästan 30 minuter här. 29 minuter i alla fall. Ja, vi fick ju se hur fas 1 blev klart. Det hände ju ingenting under fas 1. För nu ska jag försöka få hit arbetare. Vi trycker speed upp när jag håller på runda här. Få hit arbetare till mitt rymdcenterbygge så att den kan byggnationens framsteg kan öka. Så blir den klar här. Så nästa gång så lär vi nog få se till det, alltså se till när rymdcenterbygget blir klart. Sen ska jag även skicka över lite pengar, göra lite utrymme och fortsätta forma. Oh shit, nu höll jag på att spela ut kola, det gjorde jag också. Jävla skit. Ja, den kom inte så mycket över tangentbord utan med fan inget papper här heller. Ja, det är sånt som händer när man spelar in och inte kommer editera bort någonting. Nu öser jag in pengar för nu säljer jag allting. Ja, sen skulle vi göra om andra staden här borta, Lexikon. Och sen kommer jag ju själv när jag sitter och spelar, brukar jag ofta spela Fallout just för att se vad som händer med kärnkraften, alltså det radioaktiviteten som finns utspridd i det området.
Så jag säger tack för att ni tittar som vanligt. Kommentera, tummen upp, prenumerera så missar ni inga uppdateringar eller några nya grejer jag gör. Så jag säger bara tack så mycket. Och all support ni ger mig uppskattas. Så nu kör vi. Game on!